fyra och det är måndag och vi är äntligen tillbaka med Parabet Gympa. Jag heter Jana. Jaha. Och vi tänkte köra 15 minuter i träning, så vi är bara att haka på oss. Varför ska man träna? Man mår bra. Vad händer om man, hur många man inte tränar? Man blir trött. Vi var trött. Så vi vill peppa er till att träna och köra med oss nu. Så då vi kör ungefär en kvart. Och vad ska vi börja med? Uppvärmning, va? Ja, precis. Vi börjar med uppvärmning. Vi vill att gå på stället och bli varm. Det går ju ett tag sedan vi körde nu. Så vi kör mycket fokus på flås idag. Hjärtat kommer vi att hoppa på. Så vi går med stora steg och med armarna längs sida. Vi har en hela kroppen. Jättegärna dela det här klippet så ser vi att vi kör. Jättegärna kommentera era bästa träningstips eller om ni är med och tränar med oss just nu. Snyggt, vi strammar till där så att du slipper inte. Det känns så bra. Hoppas någon är med och främjas. Tänk, vi stannar till lite där. Jobbar runt cirkeln med höften. Ska händerna på höften. Och så får vi en stor cirkel. Så kan vi träna med oss med just nu så får vi räckligt lite skåns ner. Så vi kan kolla på det i efterhand. Snyggt! Vi byter sida.
om vi byter. Känns det? Känns för mig. Ja. Bra, vi kickar lite i rumpan. Nu ska vi få värma lite till. Lite mindre vila. Ja. Är du redo? Ja.
Så syns vi om 2 veckor. Hej då! Hej då!